Den andra är också hörd. Ja, det är också svart. Nu har du tre pojkar och det är faktiskt en gris. Hon är akta kändis. Du är slarvig, Maja. Du är en slarvig gubbe. Vad gör han? Jag vet inte vad han gör. Han håller på här. Suger på mitt öra. Hon beundrar Candy.